gå i mina spår måste han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. För den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv i min skull, han ska finna det. Vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen? Hon köper